Välkomna till Freshpoint Arounds We Her. Du, Nosewee, alltså jag kommer inte fatta vad som hände. Jag såg fyra stycken springa upp, fyra stycken såna här profiler springa upp till dig. Ja. Ja, och jag var så jävla rädd och jag var så jävla nära dem och jag kunde inte riskera att gå upp dit för då kanske båda dör, jag kan ju inte döda så mycket. Sen så blev jag jagad av dem all. Och sen så såg jag ett rådjur. Ja, akta ner. Kom till mig. Jävlar, vi dödar dem alla jävlarna. Ja, jag ska bara ta någonting att äta. Nej, helvete heller. Jag ska döda en jävlarna. Jag har fan en molotov. Molotov? Ja, och jag är inte rädd att använda den. Det är rätt attackerna. Ah, han kommer! Jag har molotov. Så. Vi dödar dem. Jo! Kom Sexton. Då! Kom! Döda dig. Ja. Jag springer runt med en molotov i handen nu. Ja, kom till mig. Kom. Jag kastar han på. Kom då! Döda dig. Så han går iväg. Han kastade in den igen. Kom. Backa, jo! Nej, jag missade han! Bullshit! Jävla lords! Skrämde ju bajset ur mig. På dig och slår. Nej, han är på mig! Jag står på hans huvud. Jag kommer! Han är buggad inne i stenarna. Jag kommer! Yes! Jag är in han i stenarna. Åh, det kommer en till. Hör han. Dränk han. Nej, inte jag heller. Ja, men skulle se att jag kastade en mål. Men jag missade. Jag var så jävla nära också. Just det, om du täckt med blod så ska du gå ut hit och tvätta av dig, annars kan du bli sjuk. Ja, vad de har gjort spelet så. Alltså, logsen skrämde bajs till mig. Jävla logs. Sen? Det var två logs. Som buggade in en jävla sten och jag sket ner mig så rädd jag blev. Så har du sett den jävla typ Titanic. Sådana som jag sa att båtar stannar. Ja. Jag skulle ta upp den och vara typ fan utöver dem. Men du, sen så de bara nej, vi ska inte knulla hand där uppe, vi ska komma efter dig liksom. Ja, och sen jag hade sånt där jävla rådjur. Är de ovanliga? Nej. Alltså inte sånt redigt stort rådjur. Nej, de är inte ovanliga. Så de är typ som kaniner? Nej, inte riktigt, men de är ändå inte ovanliga. Så helvete, eller jag ska gå till deras jävla bo och kasta in en molotov. Men om jag ser en sån här jävla pedofil på eller när jag kan ta av logsen och köpa dem till dig. Ser jag en profil på vägen kommer jag att kasta den på han. För du vet, jag tar ju de här. Alltså du tar ju mina logs. Jag har inte tagit dina logs. Alltså de har försvunnit när jag har kört upp hit. Kan logs ramla av? Nej. Jag har fått två av mina logs. Ja, jag kanske tog dina. Ja, log. Ja, nu tog den till. Är det här ett bugg? Nu har du tagit alla. Ser du inte min släde nu, eller? Ser du inte den här släden? Jag ser inte den. Du hjälpte ju till att bygga den. Ser du inte jag puttar den? Jag ska putta in den i elden. Alltså, vad är det fel på dig, katta fan? Katt som är fel. Alltså, jag har en katt i knät. Ja, det brukar jag också ha. Det är mysigt. Gillar hon ditt spel, eller? Nej.
Det är en han. En han. Nej, det kan jag inte säga att den gör. Jag tror jag kan bugga in mig i ett ställe så de inte kan komma och döda mig. Ser du den här stenen? Ja. Ser du att det är hål i marken? Ja. Om jag buggar mig in här kan de inte komma och döda mig, va? Nej, jag tror inte det. Du klappar din katt hela jävla tiden. Nej, den spinner. Ja. Hur fan är det röten? Ibland spinner katterna. Typ om jag sover. Alltså om jag sover och min katt är i min säng. Mm. Ja, om jag bara lyfter på mig så börjar hon bara... Och så bara... Tralala. Gud åt mig tralala. My ding ding dong. Ja. Vad fan är det som händer? Vad händer? Hörde du löven? Vadå löv? Hörde du inte? Det var typ som att det blåste som in i helvete. Jo. Det hörde jag. Alltså, hur får man rep? Du hittade på båten och allt möjligt. Tror de är skitiga att vara. Ja. Så man ska egentligen inte slösa bort dem. Nej. Har du behöver såna. Nej, jag har inga. Ja, för jag behöver för jag tillbaka. Nu tar man upp den här jävla... Oh shit, I need some help. Varför? I need some help. Varför? I need some help. Varför? Just help me. I have four... Gagadibadaba efter mig. Jag har fan äckliga kineser efter mig. Hjälp mig. Ja. Åh jävlar. Hjälp. Jag kommer. Ah. Kom, spring till mig. Ah. Ja, kom. Följ efter mig. Vad fan är han? Ja. Alltså har du tänkt att hjälpa mig eller? Ja. Jag dör typ. Jag har aslit liv nu. Helvete. Vi är ett stort hot för er. Helvete bara. Attackera inte dem. Gå ut i vattnet. Ja. Sen gör vi molotovs. Så vidare jag. Jag dör. Jag har en molotov. Jag dör. Ja då. Jag kan inte springa. Jag fann två stycken efter mig. Ja, det är bra. För att jag kan inte springa. Efter han kommer ska jag döda han. Jag kastar en molotov. Han springer ut i vattnet, jag dödar han. Jag har aslite liv. Blir jag sagen en gång dör han. Alltså, han är ju i vattnet. Han är under vattnet. Det är inte möjligt väl. De kan ju aldrig springa in i vattnet. Nej. På botten och springer. Jag ser han. Vad är han? Är det bara under mig? Ja, man har. Okej, kan jag ändå inte döda oss? Vi dödar han. Man kan vara under vattnet. Nej, jag har så jävla lite liv. Ja, jag håller på att frysa ihjäl nu. Det kan man. Jo. Vad gör man med Treesack? Bra fråga. Då sätter man på typ grejer, tänder och sånt på yxe. Ingen aning. Sa jag att han kunde? Ja, du använder Treesack och tänder kommer på. Som min katt. Vad är Treesack? Treesack? Det gör man inte. Är du en pinne? Tände. Det går inte heller. Det fan gör man. Det jag vet inte, jag har ju gått upp. Igen. Ja, jag drunknar.
Vet inte varför, men han håller på då. Ja. Låt mig ta min klubba. En dödskalle. Alltså är han där bögen efter dig eller? Nej. Då är han ju efter mig. Fan vad din katt spinner. Ja. Fan bra tecken. Eller hur då? Hoppar han upp av sig själv eller var det du som tog han? Han hoppar upp själv. Nu är det inte lika rädd. Nej. Och han kom upp i min farm och så kommer han börja spinna. Men den där blodiga yxan man får av de här perobeersen. Mm. Ja. Alltså hur fan kan de tatt såna här jävla sharks? Nej, jag har nog det. Alltså de kan ju inte vara i vattnet, men... Fan om de gör en uppdatering att de kan det. Alltså vad är det man ens ska göra med den här jävla radspeljaren och den där andra bajsgrejen? Alltså, du kan sätta i, ja, sätta ihop dem. Sen så spelar de musik. Ja. Men de här kroppsdelarna, vad fan hände? Jag spelar musik.